Ja, välkommen till Gemensam framtid live. Jag heter Görel Byström Jarnar och är ansvarig för kommunikation. Och jag har gäst hos mig idag, Ann-Sofie Lassell, som är ordförande för Gemensam framtid. Och det känns väldigt rätt att ha just dig som gäst idag. Man måste nästan ställa en sån här sportfråga till dig, för vi har ju just haft en sjudrundrande, får man säga, årskonferens i dagarna fyra. Fullspäckat program. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Som du sa så har det varit Gemensam framtids första kyrkokonferens. Och det har varit ett fantastiskt tillfälle att möta många människor, få fira och ha fest tillsammans och också avhandla viktiga frågor. Du, det här var ju verkligen den första gången som de tre samfunden som bildade Gemensam framtid, så att säga, tog ett nytt steg i sin gemenskap. Om du skulle jämföra med hur det kändes förra året med bildarmötet då, kände du någon skillnad? Bildarmötet var ju historiskt på sitt sätt, att det var då vi tillsammans sa ja till att bilda Gemensam framtid. Nu har det varit ett uppbyggnadsskede och en hel del praktiska frågor som mer bygger in i vad vill den nya kyrkan gestalta och hur gör vi det tillsammans? Det kändes ju, jag var ju själv där, så jag kan ju faktiskt konstatera att det kändes som att nu fanns det otroligt mycket entusiasm och glädje över att vi har gått vidare och att nu håller vi på och bygger någonting nytt och att det är mera framtid än dåtid. Ja, men det håller jag med om, och jag skulle vilja dra upp en sån här situation när korset som fanns i fonden i tältet som tjänade som gudstjänstlokal, när korset byggdes ihop, de sista pusselbitarna lades i samband med öppningsgudstjänsten, så var det företrädare från Ekumenia och från våra bildarsamfund som satte dit de sista klossarna. Det tyckte jag var en stark symbolik, att ja, men nu är vi tillsammans. Nu är det start. Nu är vi verkligen igång. Det byggdes ju också ett gigantiskt tält. Alltså vid sidan av att vi hade många arrangemang runt i olika kyrkor i Linköping, så byggdes ju ett otroligt tält. Jag tycker det är ganska intressant om man känner till de här samfundens historia, som ju ganska ofta ändå har börjat med ett väldigt litet tygtält eller ett litet bönhus någonstans, och komma till det här gigantiska tältet som rymmer 3000 personer. Och också lite grann av symbolik, tänkte jag. Nu är visserligen ett sånt här tält inte så lätt att ta ner och sätta upp igen, men bilden av ett tält som inte är så fast förankrat utan ganska lättrörligt, anpassat för situationen. Det tycker jag är en viktig symbolik att ta med. Ja, det är ju också en ganska mäktig sak att vara 3000 personer i ett tält och sjunga och vara tillsammans. Det är en ganska mäktig upplevelse och rätt ovanligt i Sverige att vara så många på samma plats. Det sägs ju att vid sidan av alla gudstjänster och konserter som vi har haft i de här dagarna, så sägs det ju att själva ombudsmötet, detta att det är så många ombud från så många församlingar på en och samma plats som diskuterar och beslutar om vad vi ska ha den här kyrkan till, att det är någonting unikt, att detta är Sveriges största demokratiska ombudsmöte. Jag tycker det är rätt härligt. Tänker du också så? Ja, det är stort. Det var nästan 900 ombud från församlingar runt om i landet som möts för att tillsammans ta ställning till viktiga frågor. Det är stort. Några frågor var ju extra på många olika sätt. Man kan säga det fanns flera olika frågor som var lite laddade och några som var stora men inte särskilt laddade. Har du lust att berätta någonting hur du tänker kring de stora frågorna som man beslutade om? Ja, då skulle jag först vilja lyfta fram valet av kyrkoledare. Lasse Svensson som kyrkoledare, Sofia Kamnerin och Olle Alkholm som biträdande kyrkoledare.
Att få säga sitt ja till det. Det var stort att få lyssna in det rungande ja som var. Och det kändes ju inte särskilt diskuterat eller ifrågasatt, får man ju säga. Att det var ju verkligen otroligt samstämmig uppslutning. Det var verkligen roligt. Även om det var några som ville eventuellt ha en extra kyrkoledare och försökte se på det, men blev ju kraftigt nedröstad. Alla kändes ju väldigt, alla kände nog en stor glädje och uppslutning kring de tre. Det måste kännas ganska skönt för dig som ordförande. Jo, vi har ju styrelsen förberett den frågan och det känns väldigt roligt med det stora starka stöd som gavs. Alltså det här med att vi är den första kyrkan, kanske i världen, som har ett delat ledarskap. Vad tänker du om det som är en sån här ledarskapskonsult? Jag tror att det är ett uttryck för den tid vi lever i. De många förväntningar, kanske krav som finns på en ledare som tror jag kan bättre utföras om det inte bara är en ledare, utan att man har möjlighet att vara komplementära, bidra med olika gåvor och förmågor och också då räcka till på ett mer mänskligt sätt. Precis, det är ju det man känner, att det här känns ju mycket mer modernt. Det är så här man måste arbeta om man vill få människor att orka och vilja och räcka till. Ja, för ingen av oss räcker ju till för allt det som man kan förvänta sig av en enda kyrkoledare. Jag tänker på en fråga som kanske var lite mer laddad var ju frågan om man ska ha regioner eller ej och hur de ska vara. Vill du säga någonting om det beslutet och diskussionen så som du uppfattade den? När vi bildade Gemensam framtid förra juni 2011 så antog stadgar som förespeglade att det ska finnas regioner, men inte hur de ska se ut, hur många de ska vara eller på vilket sätt de ska styras. Det hade kommit en motion till kyrkokonferensen i år om att inte ha regioner alls. Men förslaget från kyrkostyrelsen var att inrätta 7 regioner och det blev också beslutet. Sen var det en lång och intressant diskussion på konferensen om det skulle vara juridiska enheter, de här regionerna, eller inte. Och beslutet blev att det inte kommer att vara egna juridiska enheter, utan att regionerna är en del av den nationella kyrkan och möter upp församlingarna i ett samarbete. Och där församlingarna är delaktiga i planering och verksamhet utifrån regionala förtroenderåd. Just det. Och det är ju en fråga som man kommer att arbeta mer med, hur de här regionala råden ska arbeta och få inflytande och delaktighet. Plus hur man ska agera kring juridiken, får man väl ändå säga, kring det här med gårdar och fastigheter som man kanske har. Eller hur? För det var ju ett medskick. Och den frågan kommer att särskilt utredas och se över hur man på ett bra sätt kan ha ansvar för gårdar, kanske kopplat till lokala församlingar. Men det var ju alldeles tydligt att det var en stor diskussion kring om den nya kyrkan blir för toppstyrd eller om det ska vara en platt organisation. Och där fanns det liksom två olika bollar, men alldeles tydligt var det ju också så i slutändan att man gick på kyrkostyrelsens förslag. Så att, och därmed så har vi ju konstaterat att vi vill ha en platt organisation. Vi vill inte ha mellanled, utan församlingarna är de som relaterar direkt till det nationella. Det är en annan fråga som jag tycker är intressant att höra med dig. Det är ju så att visserligen var detta Sveriges största ombudsmöte. Men det är också så att Gemensam framtid har ju 844 församlingar, vad jag vet. Men drygt 300 fanns representerade på detta stora möte. Denna första kyrkokonferens. Hur tänker du kring att det trots allt var så få? Ja, vi var ungefär hälften av församlingarna representerade. Och det är naturligtvis önskvärt att det ska vara många fler. Vi vet att det finns en del församlingar som är väldigt små och som kanske inte har möjlighet att delta. Men det vi ska jobba med för framtiden är ju att vi ska ha ett större eller fler församlingar representerade helt enkelt. Så
Så det är en utmaning. Ja, visst. Och sen är det väl också detta att ett sånt här gigantiskt arrangemang, det har ju faktiskt varit 5 konferenser. Och det är ju otroligt många människor inblandade i att skapa denna möjlighet för så många människor. Borde man inte fundera på om man ska ha kyrkokonferens varje år? Mm. Vad säger du? Jo, vi kommer från styrelsen att ta initiativ till att se över frågan om konferensen. Mm. Det tänker ni på. Det har redan aktualiserats, så att vi ska titta på hur kan vi ha våra gemensamma demokratiska samlingar framöver. Utifrån aspekten att det inte ska vara för kostsamt och att det ska vara möjligt för så många som möjligt. Mm. Enligt stadgarna då kan man ju skicka ett visst antal ombud per församling. Men att man ska kunna vara fler församlingar som skickar ombud. Mm. Ja, nu har vi pratat lite om sådana saker, men det vore ju väldigt härligt. Vad var det finaste och härligaste? Vad tar du med dig? Jag tycker nog att söndagens avslutande sändningsgudstjänst med både avskiljning av kyrkoledare och ordination av pastorer och diakoner och det allmänna sändningen till oss var och en att gå ut och förkunna evangelium. Var kyrka där du är. Mm. Möt människor. Det bär jag med mig. Och jag tänker att gemensam framtidsvision står levande för mig efter också den gudstjänsten. Att vara en kyrka för hela livet. Mm. Där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Mm. Tack Ann-Sofie Lassell. Jag hörde idag att man redan imorgon börjar planera för nästa kyrkokonferens i Karlstad. Så att så fort går det. Mm. Och med det så tackar vi för den här gången och den här våren. För det här blir nog den sista livesändningen som vi har. Och vi tackar alla som har varit med. Och vill du ta med oss i en liten bön inför sommaren kanske? Mm. Mm. Den här härliga sommardagen. Vi gör som vi brukar på livesändningarna, att vi avslutar med bön. Jag tackar dig Gud för våren som är här. För konferensen som har fått genomföras på ett fint sätt. För löftet i naturen om att sommaren är antågande. Jag ber för alla församlingar runt om som nu planerar för sin aktivitet under den kommande tiden. Att gemensam framtid och konferensen kan vara en inspiration. Jag ber för alla medarbetare i församlingar och på distrikt och nationellt som avslutar en verksamhetstermin och som också kommer att få och behöva en ledighet. Tack att du är med oss, var och en. Och vi ber om välsignelse över allt arbete runt om, inte bara i vårt land utan över världen. Amen.